Jag är uppvuxen utanför Torekov. Torekov ligger på Bjärehalvöns spets. Torekov är en populär sommarort. Resten av året är det ganska dött. Morgonbryggan är en populär resemål. Man kan ta båten till Hallands Väderö. Det finns affärer, restauranger, bageri och en pizzeria på nära hamnen. Det finns även skola och dagis. Om man har riktigt mycket tur kan man säga en kändis eller fler. Hugh Grant bor till exempel där. Under min barndom hade jag många olika djur. Men hundar kom mig närmast. Hundar kom mig att känna mig lugn, trygg och glad. Först skaffade vi Prick och Ruff av rasen Cavalier King Charles Spaniel. Efter några år övertog vi Tim, som är en labrador, på 12 år.